Nästa läger är ett lär som är själv och skriver. Det heter Literature. Och så har vi läget till Island. Kom igen. Gånger mot ljusare tro. Allt börjar att blomma och veturen längst. Nu solen lightar fram. Nu kan vi vända att du till läsa böcker och tjej. Kommer i fåglar som kvarrar och som där känner skål. Trökna med klocka så till solen av oss för mig. Som det mot känner vi gör det här som är vår. Thank you.